Jo, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom rita kurvor med hjälp av derivata. Om du vill hänga med så öppna boken i sidan 136, Matematik 1.3 vid boken. Förra gången så jag gick igenom avtagande, eller stigande och avtagande. Och då gjorde vi en teckentabell. Och det är samma sak här också. Det här är bara fortsättningen av den. Att vi kan använda teckentabell för att rita grafen då. Utan att använda miniräknare naturligtvis. Men om du är tillåtet att använda miniräknare så kan du göra det. Men vi ska titta. Vi har här f av x är lika med 2x upphöjt till 2. Så tar vi med x upphöjt till 4 plus 1. Så om vi skulle ta... Var ligger de maximi eller maximi eller minimi? Så tar vi f prim av x är lika med. Vi har 4x. Så tar vi 4x upphöjt till 3. Om vi ska göra den till 0 så vi har 4x. Så tar vi 4x upphöjt till 3 är lika med 0. Då har vi 4x som är gemensam. Då har vi 1 så tar vi x upphöjt till 2 är lika med 0. Så den här är... differensen av två kvadrater, det betyder att vi kan använda konjugatregel omvänd. Så har 4x, 1 är där med x, multiplicerar med 1, subtraherar med x är lika med 0. Om vi löser den här så har vi x är lika med 0. Jag ska inte använda så nära min graf. Så har jag x är lika med 0. Om jag löser den är lika med 0 så har jag x är lika med negativ 1. Och sen x är lika med 1. Nu kan vi använda vår teckentabell nu då. Så har jag x först. Och sen har vi f prim av x. Och sen har vi f av x. Okej. Tänk att det här är bara... ungefär hur den ser ut, men ja, jag ska göra så noga som möjligt. Vi har negativ 1 först, 0 och sen 1. Här är det 0, 0, 0. Det betyder att några av dem kan vara, en av dem kan vara maximi och två av dem kan vara minimi. Det vet vi inte än. Ska vi titta. Om vi skulle prova negativ 2 där då, så om vi provar f prim av 2 så har vi 4 multiplicerar med negativ 2. Så tar vi 4 multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 3. Så ser du att den här blir negativ. Så har du 2 negativa där. Då har du positiv där. Okej. Okay. Om vi skulle prova f prim av negativ 0,5. Så har vi 4 multiplicerar med negativ 0,5. Subtraher med 4 multiplicerar negativ 0,5 upphöjt till 3. Den här blir jätteliten, så negativ, negativ, positiv. Men vi har större negativ där, så har vi negativ, skriver vi där. Om vi provar f prim av 0,5 istället då, så har vi 4 multiplicerar negativ 0,5, inte negativ, bara 0,5. 0,5. Så tar vi 4 multiplicerar 0,5 upphöjt till 3. Den här blir liten så har vi positiv denna gången. Men om vi har f prim av 2 till exempel så har vi 4 multiplicerar 2. Så tar vi med 4 multiplicerar 2 upphöjt till 3. Den här är stor så vi har negativ där. Så det skulle se ut så här. Så och sen så och sen där och sen. Där igen. Det betyder att vi har maximi här, vi har minimi här, vi har maximi där. Så vi har två maximi. Okay, punkter. Tillsammans heter de extrempunkter. Kanske du kommer att lära dig ordet senare. Okej, okay. Ska vi titta på nu då? Om vi skulle titta på den här funktionen nu då, så har vi f av negativ 1. Därför att vi vill veta vad är det i på den. Så vi har
2, multiplicerar hon negative 1 upphöjt till 2, subtraherar man negative 1 upphöjt till 4, adderar med 1. Så har vi den här positiv, den här positiv, så blir det 2 minus 1 plus 1, då har vi 2 här. Okej, så om vi skulle titta nu då, vi har negativ 1, om det här är vårt negativ 1, sen vi har maximum som är 2, 1, 2, där är det. Så man brukar göra som lite kurva där, därför den går ju så. Den går ju ner. Okej, nu har vi i 0, det är minimi. Så om vi tittar på 0 här nu då, det är 0, det är 0, då har vi bara 1. Så här är den. Här är den. Så jag ska göra den nu. Så. Och den här om jag skulle göra den. Så skulle det se ut. Och sen maximi, det är en till maximi. Så det här är 2 minus 1 plus 1. Det är också 2 igen. Så när det är 1, det är ju 2 igen. Så om jag skulle göra den. Och sen gå ner igen. Så skulle det se ut sådär. Okej. Ungefär. Du får prova med din miniräknare. Vi provar några till. Vi har 19 x. Så tar jag med x upphöjt till 2. Här kan jag se redan att jag har maximi. Varför det? Därför jag har negativ 2 där. Men vi ska titta hur det ser ut. Så har vi f prim av x. Vi börjar med f prim av x är lika med 19 subtraherar med 4x. Så 19 subtraherar med 4x är lika med 0. Då har vi 4x är lika med 19. Kanske det är bättre att vi tar med 20 där. Vi tar 20. Så det blir inte jobbigt för alla. Det är ingen betydelse. Vi har 20 där. 20. Så har vi 20. Subtraherar med 4x är lika med 0. Så har vi 4x är lika med 20. Så x är lika med 5. Ja. Då har vi x är lika med 5. Så har vi x där. Vi har f prim av x. Vi har f av x. Och det har vi bara 5 där. Som är 0 där. Före 5 då. Om vi provar med 4 här. Så 20 minus 4. Minus 16. Det är ju positiv. Okej. Okay. Om vi provar 10 här, 20 minus 40, det blir en negativ. Så det här är vår maximi. Det går upp så, det går upp så. Det här är maximi. Vad blir det? Ska vi titta. Där är 5, det här är 5. 25. Så här har vi f av 5. Då har vi 100. Så det här med 25 gånger 50. Det är 50 där. Så om det här är vårt 1, 2, 3, 4, 5. Och sen har vi den här 10, 10, 20. Eller 2, 4, 60, 80, 100. Ja, 50 då. Här är 10 där och det här är 50. Det betyder att här någonstans. Så. Om vi provar att den blir i en 0, i en 0, så har vi ungefär 10, 0 och 10, nej, när i en 0 så har vi 2, 20x över 2x upp till 2 är lika med 0, då har vi x som är, eller 2x så har vi 10 subtraherar med x är lika med 0. Så har vi x är lika med 0
och då där är den. Och x är lika med 10, så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Där är vi. Så vår ser ut sådär. Ja. Ska vi titta på den här nu då? Vi har f av x är lika med x upphöjt till 3, så 3x upphöjt till 2 är där med 1. Så om vi tittar på f prim av x är lika med x upphöjt till 2, så 3 är med 6x. Så om vi är lika med 0 där, så har vi 3x upphöjt till 2, så 3 med 6x är lika med 0. Så har vi nu 3x, så har vi x subtraherar med 1, gemensam faktor är 3x är lika med 0. Så då har vi 2, antingen maximum eller minimi där, f prim av x där. Så har vi 0 och 1. Så. Ska vi titta. Vi testar hur det ser ut den här. Så vi testar här. Så f prim av testar med negativ 1. Så vi har den här 3 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2. Så tar vi 6 multiplicerar med negativ 1. Så ser du att de här är positiva allihopa här. Okej. Okay. F prim av negativ 0,5. Nej, positiv 0,5. Det är 0 och 1. Så har vi 3 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 2. Så tar vi 6 multiplicerar 0,5. Det är större än den här. Därför att 0,5 upphöjt till 2 blir mindre. Så har vi negativ. Sen är F prim av, om du vill så använd min räknare för att testa det. 2 provar vi. Så har vi 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så tar vi 6 multiplicerar med 2. Då har vi 12. Varför? Det är 0. Också. Ah, där. Ja, ah, precis, då är det fel. Det är 2. Nu är det, provar vi 3. Provar vi 3, så har vi 9, 27, det blir plus igen. Så den här går upp för f av x. Den här går ner. Och det här går upp. Så det här är vår maximi. Det här är vår minimi. Så, och så ska vi titta. Vi har ju 0. När det här är 0, så f av x blir 1. Alltså 0, 0, 1. När det är 2, så har vi f prim, nej, inte f prim, f av 2. Så har vi 8 subtraherar med 8 subtraherar med 12. Och där med 1, vad blir det? Negativ 4, negativ 3. Så vi har 0 och 1. Där är den. Och sen vi har 2 och negativ 3. 1, 2. 1, 2, 3. Där är den. Det är vår minimi. Så den går upp. Den går ner. Ungefär ser det ut så. Okej. Så. Vår graf ser ut så. Man kan rita. Vi fortsätter. Den här. X upphöjt till 3 är därmed 2x. Så f prim av x är lika med 3x
upphöjt till 2 och därmed 2. Så om vi är lika med den 2, så 3x upphöjt till 2 är lika med är plus 2 är lika med 0. Så har vi 3x upphöjt till 2 är lika med negativ 2. Om vi adderar båda led med positiv 2. Då ser du att du har negativ här och du har en kvadrat där. Det betyder att det här är a reella lösning. När vi har ingen reella lösning så vi kan inte ha f prim som är 0. Vi har ingen extrem värde. Vi har inget vad heter det? Maximi, vi har inget minimi, vi har ingen teras. Men vi kan rita det ändå. Så om vi tittar att det är 0 och 0, där ser det så. Sen om vi har 1 då, 1 så har vi 1 plus 2, då har vi 3. 1, 2, 3. Så är det. Om vi tittar på negativ 1 istället då, så är negativ 1. Så har vi negativ 3 istället. 1, 2. Det ser ut så här. Så det är nästan som att det är en rak linje, men det är inte en rak linje. Det är nästan som att det går upp hela tiden. Ja, så du kan använda teckentabell för att kunna rita dina grafer. Det finns miniräknare självklart att du kan använda, men det är bra också att du vet var ligger minimi och maximi, om det är bara den som du är intresserad av, särskilt i provet där du får inte använda miniräknare. Okej, och vi ses sen till nästa genomgång. Just det, det är 136 till 140, 2108 till 2115. Ha det så bra, hej då!